Vad är det som händer i Malmö, Sveriges tredje största stad? Tisdagsnattens dödsskjutning på Fosievägen i Malmö var det 8:e mordet i stan sedan i maj. Och igår så utsattes också en polisstation för ett sprängattentat. Vi säger god morgon nu till justitieminister Beatrice Ask och också till Malmös kommunalråd Ilmar Reepalu. Hur beskriver du situationen i Malmö nu? Vi har haft en situation under ett antal år som hela tiden har blivit värre och värre. Vi har över alla partigränser uppvaktat regering, vi har uppvaktat Beatrice Ask, vi har uppvaktat Tobias Billström om EBO-lagstiftningen. Vi har en situation som blir värre och värre. Och nu har vi haft en rad avrättningar i Malmö, avrättningar som sker samtidigt som vi har de största polisinsatserna någonsin i Malmö. Och det här skapar en rädsla hos befolkningen. Har vi ett rättssamhälle som inte fungerar att ge skydd för människor, utan vi ser att ett parallellt samhälle dömer sina domar och utsätter människor och i det här fallet också spränger en polisstation samtidigt som vi har fått så väldigt mycket resurser till Malmö. Nu har du justitieministern rakt framför dig. Vad vill du säga till henne nu? Det jag vill säga till Beatrice Ask, det är det jag har sagt till henne under flera års tid. Vi har en vapenlagstiftning från 60-talet som handlar om att jägare har glömt att ha licens på sitt sista vapen. Den lagstiftningen är omodern. Det handlar inte om att se över på vilket sätt man får licens eller hur man tar bort licens för folk. Det handlar om hur strömmar vapen in i vårt samhälle. Vi vet var de kommer in. De kommer in över Öresundsbron. De kommer med färgerna ifrån Ryssland och andra ställen hit till Stockholmsområdet. Det här måste stoppas, inte genom att vi behöver göra fler undersökningar och utredningar hur de kommer in, utan se till att tullen får resurser att hantera vapen på samma sätt som man hanterar grov narkotika. Då låter vi Beatrice Ask svara på det. Det finns mer att göra när det gäller gränsbevakning, men det är viktigt att säga att från 1 juli, om riksdagen så bestämmer, så kommer man att ha en skärpning när det gäller vapenlagstiftningen och fler vapenbrott kommer att betraktas som grova och då blir fängelse minimistraffet. Sen håller vi på med ytterligare skärpningar och regelverk och det är många åtgärder som har gjorts, som behöver göras och som vi måste fundera över framöver. Vapenlagstiftning är inte bara en fråga utan ganska många och de är viktiga allihopa. Men jag tycker ändå att man måste fundera också över vad som är skälet till att vi har fått den här utvecklingen i Malmö. Det är ju inte polissatsningens fel, utan det är ju så att vi hade problem med bränder. Nu har vi problem med skjutningar, vi har mycket svarthandel, vi har prostitution, vi har narkotika, vapen. Alltså Malmö sticker ut och du har varit ansvarig för arbetet i Malmö i många år. Och det är klart att det måste vara mer än en faktor som har gått fel. Ilmar Reepalu, du har ju styrt Malmö sedan 1994. På vilka punkter är du självkritisk? Jag är självklart självkritisk på att vi inte har agerat kanske ännu hårdare mot både vår egen regering och den här regeringen. När det handlar till exempel om att flyktingar ansamlas på ett område i extrema trångboddhetssituationer och att vi inte får en ändring på sån lagstiftning. När det handlar om det här så är det så att vi är politiskt överens över alla partigränser. Att vi kräver utav justitieministern, här måste lagstiftningen ändras. Vi över alla partigränser. Igår hade vi ett kommunstyrelsesammanträde där jag fick i uppdrag att till nästa kommunstyrelse så ska vi gemensamt skriva en skrivelse till justitieministern att nu kan vi inte vänta längre. Nu måste vi faktiskt få leverans. Det handlar inte bara om vapenlagstiftning. Det handlar inte bara om tullen. Det handlar om kameraövervakning. Det handlar om telefonavlyssning och att polisen har mer resurser. Nu tar man mycket resurser till Malmö. Så fort polisen dras undan, vi hade så här i våras, jättebra, lugnt i området och sen säger polisen, vi kan inte uthålligt vara så många poliser i Malmö. Och sen får vi bekymmer igen. Ja, nu är det ju så här att vi levererar när det gäller lagstiftning, men lagstiftning måste göras på ett noggrant sätt. Det finns regler för det och det kräver också riksdagen. Och vi har samma lagar i hela Sverige, vi har samma effektiva och kompetenta polis i många avseenden. Nu fokuserar man på Malmö och det är naturligtvis rätt. Men jag menar att ska det bli bättre i Malmö, då krävs det breda samordnade insatser. Då måste ni i kommunen ställa upp och se till att ungdomar får bättre uppväxtvillkor. Vi måste ha hjälp med exitprogram. Vi måste samverka i alla avseenden. Och här får jag signaler om från polisen att det kan göras mera. Och det hoppas jag förväntar mig att vi kan se framöver. För nu ligger vi med väldigt tunga insatser. Jag har lovat att de resurser som behövs i Malmö ska man få. Men det krävs också att vi då samarbetar och inte bara skickar skrivelser till varandra. Det låter ju lite grann som att ni försöker flytta över skulden till varandra. Nej. Hur fruktbart är det i det här allvarliga läget? Det är inte fruktbart. Sen är det ju riktigt att det här är inte bara en Malmöfråga. I Stockholm behöver mycket resurser. Vi har ungefär i Malmö över åren 1,8-1,9 mord per 100 000 invånare. Stockholm har 2,4 och det är klart att
Stockholm är mycket hårdare kriminellt belastat. I Skåne så har det nu de senaste 2 åren begåtts 18 stycken sådana här avrättningar i kriminella gäng. Och det är riktigt, 8 av dem skedde i Malmö, 8 skedde i Helsingborg och 2 skedde i Bjuv. Så det här är en situation vi har i Malmö, Landskrona, Göteborg, Stockholm och andra ställen där vapendelen faktiskt flödar in i vårt samhälle. Vårt samhälle ser annorlunda ut än vad det gjorde på 60-talet. Och vi måste se till att lagstiftningen anpassas till det samhälle vi har. Där har vi en förflat lagstiftning, säger polisen. Jag träffar polisen varje vecka och de säger att se till nu att Beatrice Ask ser till att hon gör nu så att vi får en ny vapenlagstiftning. Vi kan inte vänta längre på detta. Polisen har naturligtvis många synpunkter. Jag träffar också väldigt ofta poliser. Det är så här att det polisen framförallt vill ha när det gäller att komma åt vapenbrott och vapenhandel och annat, det är att man vill använda telefonavlyssning. Och vi har haft en koppling mellan påföljden och möjligheten att använda avlyssning som man kan ifrågasätta. Det finns en del att göra på det. Jag vet att polisen skulle behöva effektivare arbetsmetoder och det arbetar vi med. Men det är inte nödvändigtvis så att det är en fråga om straffet. Och vi kan inte bara titta på straffsatsen utan vi måste både skärpa straffen och göra andra åtgärder. Och jag får ändå signaler om att vi har i Malmö en extrem situation. För Malmö sticker ut och är lite mer lik kontinenten i vissa avseenden. Så kriminaliteten är grov. Och nu gör vi en bred satsning, den största någonsin. Jag menar att det ska vi inte tjafsa om utan faktiskt samordna. Det finns ju många orsaker till det här våldsutbrottet. Vi ska lyssna lite på vad Malmös länspolismästare Ulf Sempert sa igår om orsakerna till det som händer i Malmö. Som vi ser det idag så är det ju alldeles för många som går ut skolan utan godkända betyg. Och vad har man då för start i livet? Polisens arbete, vi ska jobba akut och det kommer vi att göra. Men vi måste också fortsätta det oförtrutna arbetet tillsammans med andra organisationer att skapa förutsättningar för våra ungdomar att få ett framtida liv som klarar sig i konkurrensen mot att leva i den kriminella miljön. Ilmar Reepalu, vad säger du om Ulf Semperts analys här? Självklart. Det här är ju, så här arbetar vi också så gott vi kan. Vi arbetar tillsammans med Ulf Sempert med det här 5 i fokus och har gjort under väldigt många år. Men det är ju inte skolbetygen som orsakar att polisen inte klarar ut morden i Malmö. Utan här handlar det faktiskt om metoder för spaning. Bättre se till att man också har en avskräckning i form av hårdare straffskalor. En polis från Skåne berättade för mig häromdagen att, och det här var inte i Malmö, vi tog en kille som en kriminellt belastad kille. 14 stycken skarpladdade revolver i hemmet. Han dömdes nu häromdagen 1 månads fängelse. Häromdagen så dömdes också en person som hade stulit ett kontokort och tagit ut pengar på en kår. Den fick 5 års fängelse. Vad är det för relevans i straffskalor? Den som har massa mordvapen får 1 månads fängelse. De skrattar ju åt vårt rättssamhälle. Mm. Jag har skärpt straffen för grova våldsbrott. Det här var häromdagen som domen kom. Men om du väntar lite grann nu. Vi har skärpt en rad straff. Vi har en total översyn av påföljderna därför att det finns brister i logiken i systemet. För det är ett lapptäcksystem. Och just därför så kommer det också en utredning med ett helhetsförslag i vår som vi ska diskutera. Vi tittar hela tiden på att få logiken att bli rätt för att det har varit mycket lapptäckesarbete under många decennier och det är ett problem. Men det är inte så att vi har en lam lagstiftning och nu skärps reglerna. Det blir fängelse som blir grundstraffet för grova vapenbrott och det är viktigt och vi går vidare med det. Så det är ju någonting som vi åtgärdar. Jag måste fråga dig Ilmar Reepalu innan vi slutar. Du pratar om strängare vapenlagar men vad är ditt ansvar? Vad gör kommunen? Det kommunen gör är att vi tillsammans i de här stadsdelarna som är hårt drabbade för 2 år sedan tillsatte en kriskommission. Det vill samverka mellan polisen, mellan försäkringskassan, med socialtjänsten, med skolan, med föreningslivet, med föräldrarna, med fastighetsägarna i området, med företagarna i området. Hur kan vi tillsammans se till att stoppa det här inflödet utav narkotika, utav att unga glider in i kriminalitet? Det samverkar vi i alla 4 stadsdelar. Och vi säger, gör samma sak på staten. Se till att Beatrice Ask kallar samman både domstolsverk, åklagarmyndigheten och polisen. Vad är det för metoder de behöver för att kunna åtgärda så att vi ska inte får ett dubbelt låta samhälle? Beatrice Ask på svar. En kraftansamling, vad säger du om det från statligt håll?
Ja, alltså det är ju det vi gör. Alltså den mobilisering mot grov organiserad brottslighet som vi satte igång för ett antal år sedan nu, den har ju också ett regionalt underrättelsecentrum i Malmö. Vi har kraftfulla satsningar. Det här är ju en nationell satsning som är en effekt av den mobiliseringen. Men det är Beatrice jättebra att man samordnar, men det behövs mer. Vi får låta det bli sista ordet här. Nu är det dags för en nyhetssändning från Rapport.